vinner teckningen och Nilsson skjuter den här gången. Teckningen spelar ut sina mål. Nu går det in! David Tomasek! Men 2 minuters powerplay nu för Färjestad. När Tomasek dunkar in 2-1 målet. Sjöholm spelar lurigt, svårt och här är ett läge för Tomasek! Och då bjuder HV71 Färjestad frikostigt när David Tomasek överlistar Jonny Ortio. Passningen är lite turligt, får han ändå tillbaka pucken Dahlström. Nu vill han Wikman och sen är Wigård som kliver in rejält mot Wikman. Oj. Och så fel pass rakt på Tomasek och då är målskytt för fjärde matchen i rad. David Tomasek sätter Färjestad i 1-0 ledning. Med sig Tomasek inne framför mål på lägen här också. Det är 1-0 Färjestad. Redan efter 52 sekunder så är det killen som redan gjort 4 mål. Han gör sitt femte. Han låg 2 i skytteligan inför den här matchen. Nygren, Nilsson. Inspelstyrning och pucken är där. Öppet mål för Tomasek. 4-0 Färjestad. För tredje gången ikväll mål i powerplay.